Ja, vi sitter och tittar där. Vi gör det. Där. Ja, det är fint bara. Ja. Jo, jag har den, men inte här. Är den ett berge? Den är kickad. Det är lite mycket grej på din rygg. Du får sitta på mitt ben alltså. Så. Axel, den här växer tillbaka en bil i den här taken. Yeah!
bara nu riktigt bra. För annars måste vi stanna och titta på det flera. Det är vatten här. Precis. Eller precis och glider ner där, då motsatt då. Aj. Jag kommer vara riven i ryggen efter det här.
Aj, aj, aj. Det var ingen med. Snällen. Jävlar, vilken smäll. Aj. Så många blad som flyger av. Ida tavlar till vinst. Det går en öka i rucka stickor. Det där var vass. Fick du den nu? Nej, jag vet inte den här. Jag kommer vara lite röd på ryggen nu. Jag får ta lite rakia på en del. Ser du? Aj, aj! Gärde, tur inte det där var taggbuskar. Ja, några var taggbuskar. Gäller bara att taggen inte kommer åt. Aj, aj, aj. Aj. Yes. Det här är värsta sprutet! Det är där du fått nu, det där var inte där förut! Ja, jag vet inte. Ni är lite duktiga. Var det där en taggbuske? Nej, det var inte farligt. Det var en taggbuske. Men det var en taggbuske. Det var en taggbuske.
alla fall. Glaset tar sig igenom allt här. Tack. Hopp. Nu gäller det ducka här. Dagen, är det inte 13 idag? Eller 12? 13. Inspelning den 13 juli år 2010. Mitt i skogen ovanför byn. Ursäkta, mitt i läsor. Ja. Och vi är här ute och åker med våran traktor. En riktigt rejäl stridsvagn. Nu får man, nu är nedförsbacke här, så gäller att hålla i bromsarna. Hopp! Nej! Åsaktor sitter Felix, Barbro Wolle, Ida och Dagan där. Här ser man, det är lite avverkat. Pappa, ett nytt mittet! Ducka här. Yeah.
cash. Felix, du kan hålla i dig ordentligt. Ja, det är roligt. Om man inte håller i sig, nej. Det är 24 minuter sedan jag satte på kameran där igen. Oj, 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 det var värsta lite väl ju. Det var bensin. Stoppat oss. Men vi måste... Fan då! Vem ska vi ringa då? Ja. Vad ska vi göra nu? Vi får gå aktiva. Hoppa ner. Vad ska vi? Vi ska hoppa. Vi ska komma ner själv. Pappa, vad ska vi göra nu? Pappa, vem ska vi ringa? Nej, men Dedda fixar det. Kom. Hur ska vi göra det? Det då. Åh, måste sträcka mig. Sträcka där vid det här. Där är också, så är han fixade det med sin del av verkligen svar. Sköter det för kilometer? Jag vet inte det. Jag lär dig så du vet nästa gång. Ställ den här bort. Det där var roligt. Vamp! Ja. Nej, men sabbar de inte. Vad är det för kalorna? Jag vet inte, det är det där vet om du... Sätt på den här, du är bättre än den här så slipper den riva dig.